En stor del av UX-arbetet handlar ju om att hjälpa besökaren att göra rätt val eller att hitta rätt. Jag tänkte vi skulle prata om ett par olika saker som vi kan fundera över när det gäller just att presentera saker och ting och det har med tabeller och kolumner att göra. Tabeller är jättebra. Människor älskar tabeller. Att läsa data i form av tabeller är någonting som ögat är väldigt, väldigt duktig på att göra. Genom att använda sig av tabeller och kolumner så hjälper vi helt enkelt ögat att sortera och gruppera information. Tabeller är ju kanske inte någonting som vi ska använda för att göra en webblayout av en sida, men tabeller är väldigt bra att presentera data på. Nu har ni under tiden som jag har pratat här säkerligen läst öppettiderna för den här platsen. Om jag nu frågar er om öppettiderna för den platsen, kommer ni ihåg det? Jag gissar på att ni inte kommer ihåg det. Vi kan presentera den här informationen på ett betydligt smartare sätt. På det här sättet. Vi har nu använt oss av tabeller och kolumner för att på det sättet strukturera upp informationen. Vi har exakt samma information som vi hade i föregående exempel, men i det här fallet så har vi helt sonika strukturerat upp informationen genom att använda oss av tabeller och kolumner. Vi kan här snabbt se att i vänstra kolumnen finns de olika dagarna. Och sedan så har vi öppettiderna i de två andra kolumnerna. Att sortera in information på det här sättet är mycket, mycket bättre än att inte göra det. Vi är heller inte direkt obekanta med själva konceptet runt att använda sig av tabeller. Om vi exempelvis tittar i Office 365 så i Office 365 så byggs allting upp med hjälp av tabeller så tabeller är ett sätt som vi som människor har väldigt lätt att relatera till. Det är ett, en god hjälp för ögat att kunna gruppera in saker som hör ihop helt enkelt. En annan bra sak när vi tänker på UX är att vi som utvecklare av en sida inte ska förvänta oss att eh, någon får reda på, på något mystiskt manér om någon annan information. Det vi ska göra är naturligtvis att föreslå. Om vi har ett exempel här, vi har en rubrik på någon post som vi har skrivit. Naturligtvis förväntar vi oss inte att de besökarna som vi har ska leta runt i menyerna för att hitta liknande poster, naturligtvis ska vi föreslå istället. Under den här <hör> intressanta bloggposten så kan vi då ha en yta av skärmen att förklara och berätta om liknande poster, om relaterade saker. Exempelvis e-handlare eh, e har blivit väldigt duktiga på just den här att föreslå saker vad du än letar efter på en e-handelssajt så kommer du nästan alltid att få reda på den här produkten passar bra ihop med den här produkten eller folk som köpte den här produkten köpte även den här produkten eller är du intresserad av blåa klänningar? Här har vi en hel hop med andra blåa kläder. Att föreslå saker och ting för besökaren är en väldigt populär typ av navigation också. Ett fält som är bland de viktigaste fälten vi har på många sidor är sökfältet. Väldigt ofta kommer man till en sida och om man inte böjer hittar precis det man letar efter så är sökrutan nära till hands. Den här sökrutan behöver vi lägga ganska mycket krut på att kunna filtrera ut informationen för att ge relevanta poster. Det finns bra sökrutor som ger mig svar som är väldigt nära det jag sökte. Det finns andra webbshoppar som har en urusel sökfält så vad jag än söker på så får jag upp allt som finns i hela butiken. Det finns några olika vägar att gå där och vilken väg som är bäst beror sig naturligtvis på vad det är det för datamängd som du vill att man ska kunna söka i. Vi har pratat lite grann om tabeller och närkopplat till tabeller så kommer ju naturligtvis kolumner. Ögat är väldigt duktig på att sortera upp saker och ting i just kolumner. Ögat gillar ordning och reda och kommer då automatiskt utan att vi behöver tänka på det att försöka sortera in saker och ting och ofta är det just i kolumner som vi vill sortera in att sortera in saker och ting i kolumner kan gå bra och som i det här fallet dåligt. I det här fallet så är det i princip omöjligt för ögat att hitta var kolumnerna befinner sig. Var börjar kolumner och var slutar kolumner. Vi har på grund av vår märkliga layout på den här sidan gjort det i det närmaste omöjlighet för läsaren att kunna bilda sig en uppfattning och kunna gruppera sakerna tillsammans. När vi använder oss av kolumner så är det magiska talet 3. Tre. tre kolumner är det som ögat bäst tycker om att skanna av. Vi kan väl ta ett litet exempel på det där. Här har vi en webbsida som ni möjligen har sett någon gång tidigare. Jo, den finns som webbsida också, jag lovar. Vi har här en kolumn. Vi kallar kolumnen för nummer ett. Den kolumnen nummer ett innehåller vår huvudnavigation, vår primära navigation placerad till vänster precis som om det vore Wordpress Dashboard. Vi har en kolumn nummer två innehållande själva sakerna som vi vill antagligen komma dit för. Den här kolumnen nummer två i det här fallet innehåller själva contenten på sidan och vi har en kolumn nummer tre innehållande exempelvis relaterade saker till kolumnen 1 eller 2. Så att gruppera upp saker och ting i kolumner är ett litet knep som används hela tiden på webbsidor vi gör det på grund av att ögat vill så gärna att gruppera in saker i kolumner och eh, magiska talet är just tre kolumner. Tre kolumner tycker ögat extra mycket om tydligen för att eh, gruppera in saker och ting i. När vi pratar om texter så rekommenderar jag starkt att man tänker över kontrasten man använder på textfärg kontra bakgrundsfärg man har. Vi har här tre stycken nivåer av kontrast. En ganska dålig kontrast längst upp. I mitten har vi en medel-okej kontrast och längst ner har vi en bra kontrast. En bra kontrast hjälper mig som läsare av sidan att kunna helt enkelt se vad som finns på sidan. Så något exempel som vi helst inte vill använda oss av är att ha en kontrast där bakgrunden kanske är en fotbollsplan med grässtrån och texten är, ja, det spelar ingen roll vilken färg vi väljer på texten, den blir mycket svår att läsa helt enkelt. En annan sak som har med eh, lätthet för hjärnan att skanna är thumbnails som vi kan ha till eh, våra bildgallerier. I thumbnail-fallet så föredrar man att eh, allas thumbnails ser likadana ut och eh, formen på thumbnails som vi vill använda oss av är kvadratiska. Så att ha ett bildgalleri återigen, kolumnantalet bör vara tre. Det tycker ögat om att skanna. Så i det här fallet så har vi fyrkantiga thumbnails och eh, tre stycken kolumner som ögat snabbt kan skanna i. Så ska vi göra ett bildgalleri så gör det gärna på det här sättet. Använd inte bilder som är i olika former. Det är heller inte bra att använda bilder som är eh, i 16.9 upplösning så att säga att du har stående eller liggande bilder. Thumbnails vill vi alla ska vara lika stora och eh, fyrkantiga thumbnails är det som vi helst ser på en sida. Så det där var en liten eh, insteg till, eh, till eh, sådana saker också.